gläder mig väldigt till festspelet, det må jag bara säga. Jag glömmer ju att programinslaget till andra självsagt. Men det vet jag inte, men jag är helt säker på att det ska bli mycket bra. Och så glömmer jag till att delta själv och läsa. Och det är alltid käckt när man har ett gott publikum så kan jag läsa för. Jag ska läsa lite om makt, för det blir ju tema i år. Och så glömmer jag väldigt till sol och gröna backar och hela det sunnmörska prospektkortet. Men igenom här i Faroset vet jag att det kan komma lite regn.